Ja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongono. Tick, tick, tack och längo.